Välkommen! Att kasta sig in på universitetet kan ju kännas, ganska överväldigande. Men i den här lilla serien ska vi knäcka den allra första och viktigaste koden. Att få till rätt mindset. För helt ärligt, utan det spelar inga flashiga studietekniker i världen någon som helst roll. Så, nu kör vi igång. Känns det här igen? Den där tunga, lite panikartade känslan som liksom smyger sig på när du stirrar på en hög med böcker och det känns som att absolut ingenting fastnar. Jag kan lova dig en sak, du är verkligen inte ensam. Det här är nog en av de absolut vanligaste känslorna för nya studenter och idag ska vi bryta ner precis varför den dyker upp och vad den egentligen betyder. Så varför känns det så här då? Jo, anledningen är faktiskt ganska enkel. Universitetet är inte som gymnasiet. Det är en helt annan spelplan. Plötsligt förväntas du ta ett så mycket större eget ansvar. Det är mindre styrning, färre glasklara instruktioner och det kan uppriktigt sagt kännas som en chock. Ja, precis så här. Som att du har blivit avsläppt mitt i en okänd stad, i mörkret, utan en karta. Du ser de där långa kursplanerna och litteraturlistorna och det första du tänker är herregud, jag måste kunna allt det här. Men det är den första fällan man lätt går i. Målet är inte att memorera allt. Målet är att lära sig att navigera. Okej, då tar vi tjuren vid hornen direkt och pratar om den första stora källan till ångest, tentan. Den där krypande misstanken om att tentorna är specialdesignade för att sätta dit dig. Att lärarna sitter där på sina kammare och gruggar händerna medan de hittar på kluriga fällor bara för att se dig misslyckas. Låt mig vara supertydlig här. Nej. Svaret är i 99 fall av 100 ett rungande nej. Målet är inte att du ska bli kuggad. Det kan verkligen kännas så ibland som att hela systemet är riggat emot dig. Men syftet är faktiskt precis tvärtom. Kolla här, för det här är så himla intressant. En vanlig tenta är inte gjord för att testa dig på de mest udda fotnoterna i boken. Tvärtom. Oftast så står grunderna, alltså de stora, centrala begreppen och teorierna, för mer än hälften av poängen. Resten, det handlar mer om att du ska visa att du kan resonera, se lite nyanser och koppla ihop olika idéer med varandra. Så den absolut viktigaste poängen här är alltså det här. Du behöver inte ha ett fotografiskt minne. Du behöver inte vara ett geni. Målet är inte att du ska kunna allt perfekt. Det som krävs är att du har ett stabilt och rimligt grepp om det som är kärnan i kursen. Det är ju en mycket mer hanterbar tanke, eller hur? Och då kommer vi till den andra stora myten. Den som kan kännas riktigt ensam och jobbig. Känslan av att du är den enda i hela salen som inte fattar någonting. Att alla andra nickar med och har full koll medan du fortfarande försöker förstå första kapitlet. Det är så lätt att titta sig omkring och tro att alla andra är någon slags pluggrobotar. Att de är superstrukturerade, pluggar 8 timmar om dagen och fattar allt på en gång. Men verkligheten, den ser helt annorlunda ut. Nästan alla känner sig precis som du. De provar olika metoder, justerar sin taktik och lär sig långsamt hur allt funkar. Exakt! Universitetet är ingen hemlig klubb med dolda regler som bara vissa har. Tänk på det mer som ett helt nytt spel. Och alla, inklusive du, håller på att lära sig spelreglerna samtidigt som ni spelar. Det är helt normalt. Och det här leder oss rakt in i själva kärnan av hela den här genomgången. Det verkliga målet det första året är inte att absorbera all information som en tvättsvamp. Nej, det är att förstå systemet. Att lära sig hur universitetet faktiskt är uppbyggt och fungerar. För det finns en otroligt viktig skillnad här mellan information och kunskap. I början av en kurs, då samlar du mest på dig information. Du vet, lösa fakta, nya begrepp, olika teorier. Det är som råmaterial. Kunskap, det är vad som händer när du börjar bearbeta det där materialet. När du kan börja se samband, koppla ihop saker och förklara det med dina egna ord. Att lära sig är ju en process. Det är ingen engångsgrej. Den går från att bara samla information till att omvandla den till riktig kunskap och till slut kunna resonera självständigt kring den. Det här tar tid. Man kan inte hoppa över stegen. Och bara att förstå det minskar pressen att kunna allt från dag ett. För när du väl börjar förstå systemet, hur en kurs är uppbyggd, hur föreläsningarna hänger ihop med böckerna och hur tentorna oftast ser ut, då händer något nästan magiskt.
Den där känslan av kaos, den börjar försvinna. Du slutar famla i mörkret och börjar istället känna, okej, nu fattar jag ungefär vad som förväntas av mig. Och det gör en enorm skillnad för stressen. Okej, dags att knyta ihop säcken här. Låt oss sammanfatta och verkligen cementera det här nya, mycket sundare och faktiskt mer effektiva sättet att tänka på dina studier. Kommer du ihåg var vi började? Den där frustrerande känslan av att jag har läst men kan inget. Från och med nu, se inte den känslan som ett tecken på att du är dålig på att plugga. Se den som exakt vad den är. Ett kvitto på att du befinner dig i informationsfasen. Det är ett nödvändigt första steg. Du är precis där du ska vara. Så, om det är något du ska ta med dig från det här så är det detta. Universitetet handlar mycket mer om process än om perfektion. Ditt absolut viktigaste mål är att lära dig systemet. Det är helt okej, det är till och med förväntat att du inte förstår allting på en gång. Du ligger inte efter. Och det absolut viktigaste, det är inget fel på dig. Du är inte trasig. Och du är definitivt inte ensam om att känna så här. Med det här nya tankesättet i bagaget är du redo för nästa steg. I nästa del blir vi superkonkreta. Då ska vi gå igenom exakt hur du navigerar i en helt ny kurs för att snabbt hitta vad som är viktigt och var du ska lägga din energi.